Uppgiften 5-9. När jag har den här släpvagnen som jag ska dra upp efter en ramp, så kommer den potentiella energin att öka. Och när jag befinner mig på toppen så har höjden ökat med 1,5 meter. Så jag tar och beräknar hur mycket den potentiella energin har ökat för den här släpvagnen. EP är lika med massan multiplicerat med lilla g multiplicerat med h. Det vill säga 520 multiplicerat med 9,82 multiplicerat med 1,5. Och det blir 7659,6 joule. När jag drar den längs rampen så utför jag ju ett arbete. Och jag drar med en kraft som är F. Det här arbetet som jag utför, det kommer att vara lika stort som ökningen i potentiell energi när jag befinner mig i den här översta punkten. Alltså jag får att EP är lika med arbetet. Och arbete beskriver jag som kraft multiplicerat med sträcka. Jag vet arbetet eftersom att jag vet hur mycket den potentiella energin har ökat. Den har ökat 7659,6. Så den är detsamma som kraften multiplicerat med sträckan som är 12. Jag dividerar med 12 på båda sidor så får jag 7659,6 dividerat med 12. Och det är detsamma som kraften. Och då får jag den till 638,3 newton. Ska jag se hur många värdesiffror jag har. Jag har två värdesiffror här i 1,5 meter. Så jag väljer att avrunda svaret så att jag får två värdesiffror. 0,64 kilo newton.